Tjena och välkomna till Kullerbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för Ölnar, där vi ska dricka något från Dugges bryggeri. Dugges från Göteborg, de brygger jättebra öl från och till. Men just den här serien vet jag kan vara riktigt bra när de går in på de här singelhoppade humlesorterna. När de här singelhoppade ölen kommer fram. De ölen brukar jag gilla väldigt mycket av någon anledning. Kanske för att det är bara så här, man känner verkligen smaken av en form av humle och man gör den till perfektion. Den här kostar 56 kronor, det är en halv liter. Och den heter Dugges Citra Amazing Single Hop Hazy IPA. Innehåller vatten, kornmalt, vete, havre. Och det står "This is a beer celebration, so there here to the Citra hop because this beer is nothing but Citra all over. An IPA revolutionizing intense extraordinary flavor profile of grapefruit, lime, tropical fruits. You in absolut Citralicious." Jag älskar Citra. Speciellt när jag får fram den här citrusiga grapefrukten. Om grapefrukten kommer fram, då är jag ofta såld. Vi häller upp. Oj, ljusgul. Vilken ljusgul öl. Ja, gå in till Simba du. Vilken fin ljusgul öl. Den här ser jättefin ut, Dugges. Ibland, alltså Dugges som bryggeri, de är typ en 3,75, 3,5-3,75 i bryggeri. Jag skulle vilja säga 3,75 overall på hela Dugges bryggeri. Men ibland, de kan brygga riktigt fet öl. Sådär, ingen sediment där inne. Kolla på den här. Wow. Fett med gul hazy. Bra skumkrona. Små bubblor har de fått till här. De har fått till medelsmå bubblor skulle jag vilja säga. Och lätt till medelkolsyra. Den är inte riktigt något av dem. Så det är spännande. Den ser väldigt fin ut. Doftar väldigt trevligt. Så det doftar alltså i rummet. Det är därför jag säger, det här är dank. Det här är grapefruktig. Ananasig. Man har den här ljusa malten, vete, havre. Jag tror att den här kommer bli toppen. Det här kommer bli toppen. Vi kör, skål. Wow, vad gott. Det var länge sedan jag drack en nejpa nu känner jag. Jag dricker mycket belgisk öl. Suttit och druckit den här Leffe Blond väldigt mycket. Jag har druckit Delirium Tremens. Det här var gott. Det här var New England IPA, en hazy sådan. Och den är det. Den är hazy. Kroppen är kroppmässigt så är den, jag skulle vilja säga, lätt medelfyllig men ändå bra mouthfeel. Små bubblor, den gör så att den blir hög drinkability. Det hade varit så stor skillnad på den här om den här hade haft hög kolsyra, då hade den här inte varit lika bra. Tänk på att kolsyran gör jättemycket med ölen. Så är det små bubblor, den är lågt kolsyrad och du dricker den snabbt så här som man ska dricka nej på. Du ska dricka den inom 10-15 minuter. Du ska inte sitta och låta den sitta och dra en halvtimme, 45 minuter, utan du ska vara törstig på ölen. Du ska vara så, ge mig den här biran. Du dricker den på 5 minuter. Wow, grapefrukt. Citrus. Citrus grapefrukt. Den har de här fräscha tonerna. Den är så här lättsam hazy. Den är inte maxad. Den är lätt medel hazy. Den har en lätt beska. Man ska inte förknippa beska med haziness. Hazy, det är någonting annat. Beska, det är någonting annat. Så den här är egentligen, den här är en lätt beska och den är typ medel hazy. Haziness, det är den här peppriga, den här när du andas in, du känner fortfarande eftersmaken så här och så andas du ut. Det är så lite parfymigt. Det är lite munvatten över det hela, men ändå inte. Det är humlevatten. Det är så här humle som verkligen sätter sig på i gommen, i munnen på dig. Medelfyllig skulle jag nästan vilja kunna säga. Jag kan väl sträcka, eftersom att den är medelhazy, så sätter jag den ändå på
En bäska som är medelbäsk, men den är inte egentligen bäsk utan den är hazy. Så att inte ni tror att jag säger så, ja, den är inte bäsk alls, och så dricker ni bara, åh vad bäsk den är. Nej, men det är skillnad på hazy och bäsk. Skitsamma. Sötman, låg till medel i sötman, det är inte den högsta i sötman, det är inte den lägsta. Den är nästan perfekt i sötman, den är så skön att dricka. Den är verkligen så här törstsläckande. Den är törstsläckande, den slinker ner bra, kommer in på 6,5%, den är nästan, den är perfekt. Den här är riktigt god. Gillar du citrahumle? Gillar du den amerikanska citrahumlen med mycket grapefrukt och grape? Du har liksom de här lite pineapple, alltså ananas, och du har lite passionsfrukt, så kommer du digga den här. Den är riktigt trevlig. Den är inte syrlig, men den har en tendens av att bli lite syrlig, typ som lite krusbärig, lite passionsfrukt. Den är liksom lite där. Det är den här lite syrliga passionsfruktig. Smakar jättegott. Jag älskar den här mouthfeelen. 02.11.2024 går den här ut. Så de bryggde den här troligtvis 02.11.2023. Jag tycker den här är riktigt bra. Jag ger den Coolerberry Approved. Den är väldigt lättsam. Delicious. Väldigt lättsam. Alltså, den kunde ha haft lite mer effekt. Bubblorna. Den kunde ha haft små bubblor som den har. Den har det. Men att den har den här lite mer stickiga smaken, den här, att det sticker till, det har inte den här. Den här är mer lite vattnigare. Jag vill ha den här lite oljig, stickig, så här, sticker till i tungan. Man känner att det liksom sätter sig runt tänderna, det här, lite så här humle stickiness. Alltså nästan lite så här, den är inte bara dank, den är så här lite vass på något sätt, på ett bra sätt. Att det blir lite nästan så här chiliaktigt, men ändå inte riktigt så heller. Men att man känner det att i munnen, den blir så påverkad av all humle. Det är det jag menar. Här har de ändå gjort en väldigt bra dryck. De har gjort en, den här kan inte slå fel. Den här har de bryggt bra. Den smakar säkert, alla ölen här som de har hällt upp smakar säkert likadant. De spårar inte ur. Det är ingen sediment i botten, så att ena smakar så, den andra smakar så. Det här ska drickas nu verkligen. Jag ger den 4,25 utav 5. Coolerberry Approved. En riktigt bra öl, bra Dugges. Jag visste att ni kunde göra bra öl. Nej, men det är klart att jag visste att ni kunde göra bra öl. Men ibland, Dugges, ni gör liksom 3,5 betyg öl. 3,75. Sen kommer upp till en 4. Och så kommer upp till en 4,25 som den här. Det här är en bra öl. Det är inte den bästa, men den är riktigt frisk och god. Det här är liksom så här, när Apex släppte sin singelhoppsitran för 4 år sedan. Och då var den så här, wow, amazing. Den här är ju i den kalibern. Fast lite annorlunda där. Och det tycker jag är bra, alltså man kan inte härma exakt. Det går ju inte. Jättelätt drucken, lite candy över det hela, lite godis. Och det som är så bra med den här ölen, den blir inte sämre när jag dricker, utan den blir bättre för varje klunk jag tar. Så det är också en pluspoäng, att den liksom, jag tröttnar inte på den, utan den är god, jag vill dricka den mer. 4,25 utav 5. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Mycket väl godkänt minus. Vi ses och god fortsättning på er alla. Skål! Wow, jag älskar den här grapefrukten i alla fall. Grapefruktskal och grapefruktkötten. Mums.